God morgon och välkommen till Kökets middag. Det är julafton och övermorgon och jag ska tipsa om en riktigt fin omelett som man kan ha på julbordet. Det är inte som en vanlig omelett, utan en äggstanning i botten som jag fick när jag var liten och min mormor gjorde en omelett så här faktiskt. Det kommer vara en stuvning av grönkål ovanpå den här stanningen och lite krispiga fänkåls- och brödkrutonger på toppen. Men jag sätter igång med den här äggstanningen på en gång här. Ja, nu har jag smakat äggstanningen med cheddarost, men jag kan ta vilken lagrad ost som helst. Vi har lite citronskal i också. Och just den här omeletten kommer jag grädda i en ugnsform här nu för att få en sån här len, fin äggstanning som är i botten. Och så kommer vi ha stuvning ovanpå där. Ja, den här omeletten med en stanning i botten som blir så här len och god som jag fick av min mormor när jag var liten. Det tyckte jag ju var jättegott och det var olika stuvningar hela tiden. Man behöver inte göra den här med grönkål som vi gör nu. Det kan vara med svamp eller vi fick till och med vit burksparris när jag var liten. Tyckte jag var supergott. Så gör gärna stanningen men ha en annan stuvning på om man inte gillar grönkål. Ja, nu kommer jag att göra stuvning här. Då ska jag repa grönkålen, steka den i lite brynt smör och sen ska jag slå över då en bechamelsås över det. Och sen ska jag göra lite brödkrutonger och sen är den här rätten klar. Så avslutar de stuvade grönkålen här med lite hackad dill och muskot. Superbra. Sen ska vi göra krutonger som vi ska toppa den här stuvningen med. Kommer vi krydda de här krutongerna med lite fänkål, kryddiga julsmaker med fänkålen. Krutonger här, jag älskar krutonger. Jag kan ha på allting. Sallader, stanning, stuvningar som här, på en risotto till och med, en pasta. Nu ska vi ha dem ovanpå här nu med lite fänkål då. Fänkålskrutongerna är klara, stanningen är också klar. Vi ska toppa den med stuvningen nu, krutongerna ovanpå, fram på julbord. Omeletten är klar, den är fantastisk, len och god med stanningen här nu. Det som är så bra med den här är att det går så bra till många saker på julbordet. Och det går att förbereda en dagen innan också. Stanningen går utmärkt att baka dagen innan och hälla på varm stuvning när man ska ha den. Receptet på den här finns på köket.se. Ses imorgon med nytt tips.